kommer lilla Ludde. Ho ho ja ja. Tja sammans, Fiffle där och välkommen till en vlogg. Idag har jag tänkt att prata om två saker och det första är att jag kommer nog inte göra någon mer video den här veckan. Jag är hemma hos mamma och det är ganska svårt att göra videos där hemma som ni säkert redan vet de flesta av er. Men jag ska försöka kanske någon video till helgen, men om det inte kommer någon video helgen så kommer jag i alla fall att ladda upp nog varje dag nästa vecka. Men kanske en FIFA-video helgen, men annars tyvärr så kommer nog inga mer videos den här veckan. Och det andra är att jag vill tacka som fan för 2000 prenumeranter. Alltså 2000, det är ganska mycket inom svenska FIFA-communityn här på YouTube. Och det är alltså tack som fan, 2000, det är helt sjukt. Och nu har jag typ 2020, så det är 20 stycken på en dag till. Alltså det, tack som fan. Och ja, det var faktiskt allt för den här vloggen. Jag hade bara tänkt att säga två snabba, viktiga grejer, men det var ju som sagt att ingen video nu den här veckan, kanske en i helgen, bara kanske. Men om det inte kommer någon helgen så kommer jag ladda upp, försöka ladda upp varje dag nästa vecka. Och sen att jag vill tacka för 2000 prenumeranter, men jo förresten, crossbar challenge kommer jag göra med några vänner som 2000 prenumerant special. Så att det kommer väl om någon vecka, jag tror vi ska spela in den nu på fredag. Och den här videon kommer upp på torsdag, så det blir imorgon att jag ska spela in crossbar challenge. Så ska man redigera den och lite sånt, men ja, crossbar challenge kommer om någon vecka, jag vet inte riktigt. Men ja, det var i alla fall allt, så glöm inte att klicka på gilla-knappen, kommentera, prenumerera, dela och ja, vi hörs i nästa video. Hej då!